Ja, Lobby. Ha! Got you, bitch! Try to snipe me. One down. One down. Be advised, UAV is being... I'm back! Ten bunker is dobry, co? Mordę kamienie, mordę kamienie, możesz rozwalić. No to jest nad lokalizacją. A nie, tu wszyscy chodzi. No, ujęło. Burn it. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Now capture the objective. Fuck off. Fuck you. You're going back to... Nu är ni ihop mig där. Take det från alla håll och kanter. Enemy precision airstrike, take cover! Grenade out! Men låt han vara, för han kommer komma under golvet. Det är han är död. Han låg precision airstrike, eller? Jag vet inte, han var bakom huset vid loadouten i alla fall. Japp, han är i tag. Ja, i fönstret. Det är fönstret. Där. Hostile sighted! Han är död, allting. Ja. Han är död. Ändå ingen armor? Ja, han är han var snabb! Ah shit, jag dog. Jag rörde precis utan clusterstrike, det kom en jätte... Target spotted! Det är kul, så det är väldigt snyggt. Eller han är uppe på taket igen. What the fuck was that? Loadout drop headed your way. En person hos mig. Tog en utanför. Allied cluster strike inbound. Det. Disregard last. Tre stycken. Vad har du för jävla sniper för CS? Har du HDR:en eller? Muren där och så en annan där bakom. Ah nej! Ressa mig! Ressa mig! Ressa mig! Jag når inte! Shit, gur! Springer den eller? Bra, men det var din första... Han har krypande där. Contract failed, stand down. That's a kill! What? Dreaming game, no, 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 no. I don't wanna know about your new man. You should be away from me. Han är i hörnet, hörnet där. Såg du honom? Han är här. Nej. We need you, my friend. Get up. Alltså jag fattar inte, han var den... Man kan sätta sig ett hörn liksom och inte ha en riktning. Problemet är så länge saker. Landa här. Lycka fel, råga fat fingerkub. Alltså jag är så tjock med mina fingrar. Nice. You want to? Två stycken inne i min byggnad. Han är en kompis som pekar ut dig.
Nah, they got vision here. It's like playing solo this game. It's insane. Oh, jag tryckte på fel grejer. Jag tabbar ner spelet. Oh, nej! Du lever. En utanför. Down. Next objective located. There, I got movement. There, I got movement. Area. I got him. Go take cover. Go underlock. Landa på ytterkanten nu. Till det bästa. Yes, got him. Ska vi ta en loadout från Thomas? Kan vi göra. Jävla polacker. Vad är min? Var är de? Åh, uppe från källaren. Wow! Lina markering, inte exakt där man är. En till. Här, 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 här. Ingången. Bakom dig, Amma! Team wipe. Nice, nice. Var han där? Han är, de är ju jättenära. Det var ju flera här. Så det är en. Här borta av en. Heading over here. Nej, fuck it. En sniper är borta. En till! En till! En till! En är inne i mitt hus. Jag springer bara upp. Bra, fick mig. De kommer i. Take it fire! Är det fritt omkring dig? Just inbound. Fan också. Ja, ni skjuter på andra. Fuck. Det är två fabrik. Take fire. Okej. Vi har inte fått en teamwipe nu. Var är helikoptern? Var är helikoptern? Över oss. Sending a charge. Han downar. Akta bakom oss nu. En i det här huset som du frågar om det var safe. Han är där, han är där! Han var fan! Han var skulle vara uppe på taket. Jag sa ju till att han var på taket. Easy now. Ja, du skötte någon. Inte den gången menar jag inte. Jag brukar. Fuck that guy. Run dog. Lose your fight is over. Nice and good, right? Time to earn your freedom, soldier. Han liksom inte ens, han visste inte, hade ingen aning om att jag var där, men började. Flash up. Snyggt. Jag går in här. Oh, en bakom mig. Hjälp mig här. Han stod där. Nej man, slår han ner mig. Han är skadad. Han kommer till mitt hus. Jag vet inte, kommer till det snart jag kan.
fucking with me on this. Time to earn your freedom, soldier. Jag ser en del var från honom. Jag ser helt enkelt alls. En är downad. Nice. På hans istället. Jag vet inte, jag har inte fått teamwipen. Nu är det teamwipe. Var är han hoppa ut? Contact! Sniperen är längre bort. Down där. Jag sitter i det. Ja, target down! Jag är bakom också, det är massor där, massor där. Bakom också. Sending a charge. En till. En död. En till kommer, gubbe. Var? Samma ställe. Han är ett annat lag alltså. Men varför går han inte ner? Jag sprayar ju fan. Han kommer mot mig. Nej! Jaha, okej. Du är för långt bort. Kröt upp på min claimer. Thank you. Han blev för fokuserad på mig.